Lyssna endast på denna inspelning när du ligger i sängen och är redo att somna. Den här ljudfilen som du nu lyssnar på syftar till att få dig att slappna av och somna djupt och bekymmersfritt. Samt även att få dig att släppa oro och jobbiga tankar. Du kan lyssna på det här när du ska somna för natten, men också om du ska ta en powernap och ladda batterierna. Jag kommer löpande göra nya filer som syftar till att hjälpa dig att somna eller uppnå andra saker som är positiva för dig. Därför vill jag be dig att prenumerera på min kanal om du uppskattar de här ljudfilerna eller skriv en kommentar om det är något speciellt ämne du vill ha en ljudfil om. Kan du börja med att lägga dig till rätta, och har du inte redan stängt ögonen så kan du göra det nu och tillåta dig själv att slappna av och släppa alla tankar och spänningar som du kan ha med dig från dagen. Bara låta de här spänningarna och tankarna bara försvinna iväg i en härlig skön avslappning, precis så. Och hitta den här ställningen som för dig är skön och avslappnande. Bara ligg där och lyssna på min röst. Och när som helst under den här stunden, om du känner att du vill ändra din ställning och lägga dig mer bekvämt, så är det bara att göra det. Det kommer inte störa din avslappning det minsta, utan snarare göra dig ännu mer avslappnad. Bara ligga där nu och känna sängen under dig och lyssna på min röst. Och jag kommer under den här inspelningen att använda hypnotiska tekniker för att hjälpa dig att slappna av djupare och till slut glida över till en djup sömn. När du nu ligger där kan du lägga märke till att du kan lägga märke till olika saker. Hur sängen känns under dig. Temperaturen i rummet du befinner dig i. Och ljud som du kan höra. Och just därför är det lätt för dig att börja slappna av nu och gå in i ett skönt, avslappnat tillstånd som kommer på ett enkelt sätt att leda dig in i en skön, djup sömn som kommer få dig att bli utvilad och få nya krafter. Föreställ dig att du öppnar ögonen en sekund för att sedan stänga dem igen. Och varje gång du stänger dem i fantasin vill jag att du föreställer dig att en våg av avslappning tar dig 10 gånger djupare och 10 gånger närmare en djup härlig sömn. Och nu vill
jag att du föreställer dig att du öppnar ögonen och stänger dem och bara sjunker djupare och slappnar av 10 gånger så djupt som innan. Och igen föreställ dig att du öppnar ögonen och stänger dem och just därför går en våg av avslappning genom dig. Och igen föreställ dig att du öppnar och stänger ögonen och bara går djupare och djupare. Precis så. Och igen föreställ dig att du öppnar ögonen och stänger dem och öppnar och stänger igen och öppnar och stänger igen tills du kan känna hur skönt det är att bara ligga där och slappna av och bara gå djupare och djupare. Ofta så är det lätt att ju djupare man går, ju skönare och behagligare känner man sig och desto djupare vill man gå. Och för varje ord från och med nu hör mig säga, för varje andetag du tar, för varje hjärtslag du slår från och med nu, bara ska slappna av mer och mer. Och det är därför helt okej för dig att bara släppa taget och somna nu. Och jag vill nu att du föreställer dig en vacker vinterkväll där snön ligger vit och glittrande. Och det är en sån här härlig vinterkväll där du kan se omkring det att snön täcker träden och tynger ner grenarna på samma sätt som tröttheten kan tynga ner dina ögonlock och göra dem tyngre. Och tyngre. Och tyngre. Alla de här snötyngda träden har varit fulla av liv och grönska, men nu är det vinter och bladen har sedan länge släppt från träden och fallit ner djupare ner mot marken och blivit en del av det eviga kretsloppet där löven ger näring åt rötterna, med rötterna som sträcker sig djupt ner i marken efter näring. Nu står de här träden här tyngda av all snö i en skön och behaglig vila under vintern. Tills det på våren är dags att vakna till liv igen. Men det är inte dags för det nu. För nu är det dags för vila och återhämtning. Föreställ dig vidare att du befinner dig i en upplyst backe i det härliga snölandskapet där snön vräker ner och såna här härliga fina snöflingor som är stora som dasslock. Du känner att du är perfekt klädd och
lagom varm och känner att en ganska avslappnande känsla av att sitta och titta på alla snöflingor som faller djupare ner mot marken. Och du tittar upp mot en av lamporna som finns där och där du befinner dig, och det är lätt att undra hur många snöflingor finns det. 1000, 10 000, miljoner eller miljarder. Oavsett hur många de är så är alla på väg ned för att till slut hamna på marken bland alla andra snöflingor. Där de blir ett med stillheten och lugnet. Och du fortsätter titta upp mot den här lampan. Bara ser alla de här snöflingorna bara ner i mot marken. Föreställ dig när du tittar upp mot den här lampan att du högt, högt där uppe hittar en enda av dessa snöflingor. Så högt upp du kan, och följ just den här snöflingan hela vägen ner till marken. Håll kvar fokuset på just den här enda flingan och låt den ta dig med ned, djupare ner mot den avslappnande sömnen. Precis så. Och när just den här flingan har kommit till vila och ligger stilla så kan du titta upp igen och hitta en ny flinga som du följer med ner djupare och djupare ner mot en skön återställande vila. Precis så. Föreställ dig nu att du kan förstora upp en flinga och gå djupare in mot den. Så att du är så nära så att du kan se som en film av någon sak eller tanke som du vill kunna släppa. Tänk att just den här tanken du vill släppa är som en film som du ser när du tittar närmare på den här snöflingan. Som om det skulle vara en projektor eller liknande som visar just den här tanken på just den här snöflingan som är på väg ner mot marken. Föreställ dig nu också att du kan som med magi eller magisk hjärnkontroll just pausa den här filmen som du ser på. Nu när du pausar den här filmen på den här tanken vill jag att du gör den här filmen svartvit. Om den var färg, annars håller den svartvit. Du kan göra den här filmen lite grumligare. Lägg märke till hur förändringen sker. Och känn sen hur en vindpust har tagit den här snöflingan med den här filmen så att den försvinner iväg. Den är inte längre så där nära, utan den åker längre och längre och längre ifrån dig och blir mindre och mindre och försvinner iväg. Tills den är lika liten som en snöflinga igen. I
allt vitt, borta, glömt, finns inte längre. Kan du ta en liten stund nu och om du har fler tankar eller saker som på något sätt stör dig, zooma in dem på en snöflinga. Gör dem till en film som spelas upp där och pausa filmen. Gör den svartvit, gör den grumlig. Låt den sedan blåsa iväg och titta när den försvinner långt, långt, långt bort och bara blir mindre och mindre och mindre tills den försvinner in bland alla andra snöflingor som bara åker ner på marken. Precis så. Ta en stund då. Gör det nu. För eventuella skulle du inte ha några tankar, så ta den här stunden nu och bara släpp taget från allt från dagen och låt sömnen komma. Varje tanke som kommer bli en snöflinga som virvlar iväg och försvinner bort. Det är dags att somna nu. Känn den här tröttheten man kan ha när man har varit ute i snön en hel dag. Kanske har varit ute och pulka eller gått en promenad eller åkt skidor. Och det är enkelt att sjunka djupt ner i en soffa eller en fåtölj. Stuga framför en mysig värmande brasa. Bara gå djupare och djupare och bara vara. Sittande där. Där temperaturen är perfekt. Så sluter du ögonen. Och känner hur du somnar nu. Somnar nu så drömmer du att du har hittat ett kontrollrum. Ett kontrollrum som kontrollerar alla funktioner i din kropp. Vissa saker i din kropp sköter kroppen själv och andra delar kan man tillfälligt ha kontroll över.
som exempelvis andningen. Vi kan ta kontroll med vilja och ta ett djupt andetag. Men vi kan också släppa kontrollen på det och kroppen fortsätter att andas själv. Samma sak med exempelvis hur vi blinkar med ögonlocken. Därför är det lätt att bli glad när du nu ser en knapp, ett reglage som reglerar volymen på dina tankar du har just nu. Din inre dialog och det surr som man eventuellt kan ha i huvudet när man är på väg att somna. Föreställ dig nu att med det här reglaget kan du vrida ner volymen på det här till ett läge där det nu är tyst, lugnt och stilla. Och just därför är det lätt att somna nu.
sov nu. Du är trygg. Du somnar nu.